Skal vi titta på det sista nu då? Vi tar med a först. Så har vi plus 5 där. Plus 5. Så har vi t upp till 2 minus 4t är lika med 5. Så om vi kollar här, vi har med negativ 2t multiplicerar med 2. Så vårt b är lika med 2. Sen b upp till 2 är lika med 4. Så plus 4 där. Plus 4. Så, om man har gjort den här rätt, så blir det så här, t plus, minus 2 ska det vara, därför vi har minus före, minus 2, parentes, i kvadrat är lika med 9. Sen tar vi roten ur till båda, så har vi t minus 2 är lika med positiv negativ 3. Addar vi båda led med 2, så den här är 0, så har vi t1 är lika med 2 plus 3 som är 5, t2 som är 2 minus 3 som är negativ 1. B nu då, ska vi ha plus 15 där, plus 15. Så b där, t upp till 2 plus 2t är lika med 15. Och sen b, här har vi 2t. Vi har redan 2t, så man ska bara multiplicera med 1. Så vårt b är 1, b upphöjt till 2 är fortfarande 1. Så plus 1 där, plus 1 där. Om man har gjort rätt den här, så har vi t. Och därmed 1, som är b. Upphöjt till 2 är lika med 16. Tar man roten ur av båda. Så har vi t plus 1 är lika med positiv negativ 16. Så tar vi båda led med 1, så den här är 0. Så har vi t sub 1 är lika med negativ 1 plus 16 som är 15. T sub 2 så har vi negativ 1 minus 16 som är negativ 17. Nästa, c. Plus 11 där. Plus 11. Så c. Har vi t upphöjt till 2. Så drar vi t och t. Är lika med 11. Okej. Så har vi negativ 2t där. Multiplicerar med 5. Så vårt b är 5. B upphöjt till 2 är ju 25. Så där har vi 25 till båda. Och där har vi 25 till båda. Så att om man har gjort rätt där. Så har vi t att subtraher med 5. Upphöjt till, parentes upphöjt till 2, är lika med 36. Tar vi roten ur till båda. Så har vi t subtraher med 5, är lika med positiv negativ 6. Och där har vi båda led med 5. Så har vi t sub 1 är lika med 5 plus 6 som är 11. 11 där. T sub 2 som är 5 minus 6 som är minus 1. Nu ser jag igen att jag har gjort väldigt, väldigt stort fel här. Här, där och där och där. Så det betyder att de här är fel också allihopa. Ska vi se. Okej. Så det ska vara 4 där. Så plus 4. Så det ska vara 3 minus 4, det ska vara negativ